Build Battles. Maybe it's just survival, but I. Okay, so it's Build Battles Survival. No. Wasn't he just in a sock yet? Was it? Was a dog sitting in a sock yet? I think it's on high ground view. Jag har letat efter dina saker. Tror du vet vad dina saker är? Ja då. Men alltså, eller du kanske dog för länge sedan, fast... Nej, jag minns vad jag... Jag minns vad det var min... Jag tror jag minns vad det var min... Vad fan, har du inte... Vad är det? Nej! Vad har du hittat? Det är vadå? Det är men det där är min. Det här är min. Den här. Var det smält iron i den här? Då? Men det var min. Men ta det. Men just jag har fått mina leggings. Bra, jag har leggings. Vadå? Det här är det. Där är nog din. Min tål har den. Jag kan ge tillbaka din 7. Nej, jag bryr mig inte. Jag tänkte... Eller jag tänkte egentligen bara behöva 3, men ja. Nej, jag minar. Jag tänkte bara mina ner. Du behöver starta från scratch. Där ser jag mer. Där hittar jag mer. Hittar mer. Jag behöver bara 3 iron för att jag kan komma. Jag tänker ha en vattenhink. Det är det jag tänker göra. För att komma till Nether. Nej, jag tänker inte göra vattenhink för att komma till Nether. Jag tänker använda för att göra, hitta diamonds. Ta med vatten ner dit. Och sen när jag hittar lava så kan jag sätta dit vatten. Så att lavan får... Den är död. Jag dödar den. Nu kan jag snart hitta diamonds. Yeah. Diamonds! Yeah. Vadå? Jag har full armor men inte full iron. Men man behöver inte ha full iron för att hitta diamonds. Vad är min jävla... Där är min penis. Ja, där är min penis. Okej, gott. Okej, var är mitt kol nu? Oh my god. Och jag förlorade allt mitt kol. Hallå? Zombiejävel. Nej, men vad? Varför ändrar... nej. Varför har du ändrat mig till creative? Ja. Men vad fan, det skriver 0. Vad har du hämtat? Bara mat. Okej, okay, bra.